Välkomna till kvällspasset här på Riks, måndag den 8 maj. Har Miljöpartiet den bästa miljöpolitiken? Hur ser en konservativ miljöpolitik ut? Och är vi mitt uppe i ett kulturkrig mellan svensk naturvård och svensk skogsbruk? Om detta ska vi tala med Sverigedemokraten och skogsexperten Staffan Eklöf. Välkomna! Ja, välkomna till kvällspasset som jag ikväll gör med min kollega Daniela. Och välkommen framförallt Staffan Eklöf. Tack så mycket. Du har en doktorsexamen från Skogshögskolan. Och du är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och sitter i miljö- och jordbruksutskottet. Du Staffan, du sa i ett anförande i riksdagen för några månader sedan att Miljöpartiets miljöpolitik behöver granskas. Kan du ge några exempel på vad en sån granskning skulle kunna komma fram till? Ja, för det första vill jag säga att det är märkligt att ingen granskar Miljöpartiets miljöpolitik. De definieras ju utifrån sin miljöpolitik, och det borde ju vara intressant att granska den, om den är bra eller dålig. Mm. Vad de är bra på, det är att de satsar mycket. Och det har varit den enda faktorn som det har mätts för i media, tycker jag. Men om man tittar på innehållet så ser man att det är mycket av deras politik som är ineffektiv. Det finns symbolåtgärder och det finns problem man inte tar tag i. Och den är inte uppdaterad. Du, i det här anförandet där, eller det var väl en frågestund kanske som jag refererar till, så gällde det tydligen någon artutredning, det minns inte namnet förstås, men det handlade om att stora delar av skogen i Norrland skulle bli till reservat. Kan du beskriva vad det var det handlade om och vad din invändning var här? Mm. Miljöpartiet har ju drivit då en fråga om att ursprungligen så ville man ha 500 000 hektar nya reservat i fjällnära skog och skogen nära fjällen, kan man säga. Och det är alltså 1 miljon fotbollsplaner vi pratar om. Det är otroliga ytor. Mm. Och det vill man ha därför att man vill bevara landskapet. Då ska man veta att den här naturtypen, det är den som vi har mest bevarat i Sverige. Mm. En sån åtgärd kommer ju inte att bevara någon mer art. Så fokuserar man på att de arter som finns i Sverige ska finnas kvar i Sverige, så är det ganska eller mycket ineffektivt. Mm. Men är det skog som, alltså vad skulle det få för konsekvenser då för skogsägare och skogsbruk och så vidare? Ja, när sådana stora avsättningar gör ju att det blir ju inget virkesuttag väldigt stora delar av Norrlands inland. Och då, de sågverk och annan verksamhet som är beroende av ett skogsbruk kommer ju inte att finnas längre då. Nej. Det blir svårt att få sin utkomst i de områdena. Det är allvarligt. Och när du sa tidigare här att de har satsat mycket, men det handlar ofta om symbolpolitik. Mm. Kan du ge några exempel på hur du tänker här? Jag tycker i och för sig det är också en symbolåtgärd att skydda de här stora reservaten. Mm. Jag kan inte hitta något exempel så här rakt av. Nej, men det här med reservaten här, varför skulle det vara en symbolåtgärd? Värde skulle det vara då att man inte tar ner skogen nu, att man låter den vara naturligt så att säga? Eller? Ja, jo. Alltså om man ser som ett värde att bevara allt som det är, ja, då blir det ett värde. Men jag tror att man måste räkna in människan och människans villkor i naturen, naturpolitiken. Så att man måste ju se till att man väger olika intressen och värden mot varandra och att det blir möjligt att ha sin utkomst i alla delar av Sverige. Mm. För jag har själv noterat här, sen ska Daniela få komma in också. Det känns som att jag bara sitter och pratar. Men du, att en skillnad här kan väl vara att Miljöpartiet och den synen som de har på miljövård, de gör en skillnad mellan människan och naturen. Och människan gör naturen illa. Naturen ska skyddas från människan. Men det som du sa just nu, det är väl en annan syn där människan är en del av naturen. Jag tror det. Mm. Mm. Och jag tror att
att man måste människan har alltid exploaterat naturen, ja, och man måste tillåta en exploatering av naturen. Det ska naturligtvis vara skonsamt och eftertänksamt. Men vi måste kunna exploatera, och vi ska göra det på ett effektivt sätt, och sen ska vi skydda på ett effektivt sätt. Vi ska möta båda de här värdena. Men du menar att skyddet idag som det ser ut just nu är fullgott, eller? Vi har 27% av vår yta som är undantagen skogsbruk. Då är det i och för sig vissa naturtyper där det växer väldigt dåligt också inräknat i det. Så det, om man tänker på högproduktiv skogsmark, så är procentsiffrorna mindre. Men det är ändå väldigt stora ytor som är skyddade. Och det är alltså naturreservat, nationalparker och allt sånt? Ja, just det. Så att vi tycker inte att man inte ska skydda, ha någon större, totalt sett någon mer skydd. Okay. Och visst, man kommer ju hitta pärlor även i framtiden, men då får man göra ett byte. Man får se över om det man redan har skyddat, om det fortfarande uppfyller de kriterier för att skydda de arter som det är tänkt att skydda. Och man får se om man har överrepresentation i vissa naturtyper. Då kan man omsätta dem, och så kan man skydda annan mark så att man har samma totalsiffra kvar. Ja, så är det. Och det är viktigt för att man ska kunna ha en utkomst på landsbygden. Du har ju beskrivit Miljöpartiet som SDs motpol. Kan du utveckla det lite? Jag menar, SD förnekar väl inte att det finns något positivt med att minska koldioxidutsläppen? Nej, precis. Helt, i alla fall. Nej, precis. Nej, vi är också på banan att vi ska minska koldioxidutsläppen globalt. Men vi räknar ju globalt och de räknar lokalt. Och det är ju bara globalt som det spelar någon roll. Och vi är också med på att vi ska skydda naturen. Men vi räknar ju då med att in människan i bilden. Det ska funka för människan och för näringen. Så att jag skulle vilja säga, om man blir en smula filosofisk en stund, så att Miljöpartiets politik, det utgår från, egentligen all deras politik utgår från ett pliktetiskt perspektiv. Ska man, lite slarvigt kan man kalla det idealistiskt. Det är sämre än idealistiskt, men okej. Okay. Utopistiskt kanske? Ja, det kan man, och det kommer definitivt in där. Det är samma tassemarker. Men det plikt, om man tänker pliktetiken, den fokuserar ju på att handlingen ska vara god och resultatet är inte lika intressant. Och medan vi är precis tvärtom, vi är deras motpol i det här. Vi tittar mest på resultatet. Resultatet ska bli bra, och då ska det vara bra för alla värden som finns. Och just att om handlingen på förhand anses god eller inte, det är mindre intressant för oss då. Och när man då har det konsekvensetiska tänkandet, som det heter då, i filosofiska termer, så bryr man ju sig om alla värden. Och man gör en avvägning, för man vet ju inte vilken väg man ska ta i förväg. Utan när man kommer till vägskälet, då ser man vad finns det för värden. Jo, det finns ju viktiga värden här för naturen och för de människorna och för det sociala här och det ekonomiska där. Så gör man en sammanvägning och så väljer man väg. Medan pliktetiken vet ju alltid vad som är rätt på förhand att göra. För det är ju handlingarna som är goda, det är handlingarna som den fokuserar på. Och i princip handlar väl det från Miljöpartiets sida om att skydda naturen från människan. Det är inte lite grann det som de kör. Liksom. Att människan är ond och naturen är god. Liksom. Ja, men sen glömmer man bort den när det kommer till vindkraft. Ja, precis. Vi kommer till vindkraften lite senare. Helene Fritzon och Erik Bergqvist, EU-parlamentariker för Socialdemokraterna, skrev ju i en debattartikel här om veckan om att regeringen under SDs inflytande skämmer ut Sverige i EU med hänvisning till skogspolitiken. Vad är det de syftar på? Ja, det får man väl fråga om i första hand kanske. Jag kan inte säga att vi skämmer ut Sverige på något sätt. Det är ju så att den nuvarande regeringen och Sverigedemokraterna har ju en annan syn på skogen och inser fullt ut att svenskt skogsbruk är något annat än det skogsbruk som är nere i Sydeuropa. Och reglerna som skapas på EU-nivå är ju ofta sådana att de utgår från det normala på kontinentala Europa. Och då passar det inte Sverige. Det gäller ju väldigt många ämnesområden, men även skogen. Och jag skulle vilja säga att Sverige är långt före i många avseenden i skogen. Vi kan ha ett mycket aktivt och mycket produktivt skogsbruk och samtidigt skydda naturen.
Och det har vi jobbat på länge och det är vi bra på. Sen kan ju vi också behöva justera lite grann, lite mer vardagshänsyn och kanske ja, till exempel försöka komma undan, få lite mindre markskador vid avverkning och så vidare. Och kanske lämna lite mer skyddsytor och lite evighetsträd som det kallas. Ja, just det. Ja, de där stora spåren ute i skogen efter skogsmaskinerna är ju ganska irriterande för en miljövän, så jag förstår vad du är ute efter. Du fick nyligen regeringens uppdrag, och det berättade ju jordbruksministern heter det väl, då, att vid en presskonferens, att utreda skogsförädling eller trädförädling. Kan du berätta lite grann vad det här handlar om? Ja, helt kort handlar det om att se till att inga trädarter utrotas i Sverige. Det är korta. Finns det risk att vissa trädarter utrotas nu? Ja, det gör det. Almen är väldigt illa däran. Ja. Okay. Almsjukan alltså. Almsjukan håller på att knäcka den. Det är en svamp som är en sjukdom då. Ja. Och sedan asken är ganska illa däran. Den är också angripen av en svampsjukdom. Och vad är det som ska utredas? Alltså, är det att skaffa kunskap eller vad man ska göra? Eller vad handlar det om? Ja, dels handlar det om att göra en kartläggning. Hur illa ställt är det för de olika trädarterna? Och sen att föreslå lösningar. Och i det ingår det då att se vad som görs redan idag. Då. Mm. Och då kan man ju redan, jag ska inte föregå för mycket utredningsresultatet, men jag vet ju redan idag att de tre mest kommersiellt intressanta trädslagen som tall och gran och björk, för dem så finns det ju ganska mycket förädlingsåtgärder och så och andra åtgärder för att möta de problem som finns. Men för vissa andra trädarter så finns inte de åtgärderna och planerna. Så att då gäller det att snickra ihop åtgärder för de arterna. Och här handlar det om att gå in och jobba på genetiken, eller hur? Kan du berätta lite om det? Ja, just det. Så de kan bevaras. Ja. Eftersom det handlar om sjukdomar så är ju en framgångsrik väg förmodligen att förädla in resistensanlag. Alltså landlag som gör att träden kan bli motståndskraftiga mot svampsjukdomen. Det är redan idag så finns det askpopulationer som tål den här askskottsjukesvampen lite bättre än andra träd. Mm. Så där har man redan börjat med en insamling av träd för att kunna göra en förädling hands-on om ett tag. Mm. Men för almen så är det inte alls lika tydligt att det finns sådana resistensanlag i svensk skog. Mm. Så där kan det bli fråga om ett annat tillvägagångssätt, att man tar in resistensanlag från andra träd till exempel. Men vad tror du om framtiden här? Om du kan förutsäga det, kommer vi att kunna lösa det problemet med almsjukan så att dessa stora vackra träd kan växa även i framtiden i Sverige? Eller? Ja, det tror jag faktiskt. Mm. Och då vill jag passa på att säga att den förra regeringen med Miljöpartiet som miljöminister, det enda de gjorde, det var att fördröja almens utrotande. Så deras strategi gick ut på att hitta sjuka träd, såga ner dem och hoppas att det inte sprider sig. Men det är hopplöst. Man fördröjer bara det hela. Vi ska fortsätta fördröja för att ge oss lite tid för att hitta en lösning som löser det hela, anser vi då. Jag debatterade med miljöminister Isabella Lövin och jag måste säga, hon förstod inte problemet, måste jag säga. Nej. Vi sa ju nyss att Miljöpartiet kanske är emot den här synen att människan ska in i naturen och påverka. Gäller det även här alltså? Vet inte vilka bevekelsegrunder de hade, för det blev otydligt, för jag uppfattade inte att hon förstod frågeställningen. Okej. Men det kan ju vara så. Och det låter ju lite sådär oetiskt att människan ska gå in och göra om all trädens genetik. Liksom. Det är inte riktigt så vi föreställer oss. Gud skapade ju naturen en gång, den är ju perfekt. Men om det är ett gott syfte? Ja visst, jo, gärna för mig. Men... Ja, alltså om alternativet är att arten försvinner så är det väl bättre att förändra den en smula. Vi får hoppas att de flesta av våra tittare vet hur stora, vackra almar ser ut, för det är ju fantastiska träd. Du, vi ska gå vidare lite grann. Jag hittade en debattartikel i den här tidningen som heter Alltinget av en skogsprofessor vid namn Sten B. Nilsson. Jag tror vi har en bild på den också där. Ja. Mm. En ny skogsutredning riskerar att förvärra situationen
Och det är väl då att han är rädd, det är alltså en alldeles ny artikel. Och han är då fruktar vad en ny skogsutredning gällande då hur svenskt skogsbruk ska se ut. Han fruktar vad den ska komma fram till. Och han gör då skillnad mellan två läger i Sverige när det gäller synen på skogsbruket. Om vi kan få in den första här, inte den bilden utan textbilden här, ja. Ena lägret hävdar att skogsnäringen bidrar med de största nettoexportintäkterna som räddar vår välfärd, bidrar till att lösa klimatfrågan genom ökad produktion av virkesvolymer som ger ökad kolinlagring i både skog och långlivade produkter och substitution av fossila produkter. Att vi har då redan ett av världens mest hållbara skogsbruk och att skogen är avgörande för att hålla sysselsättning och landsbygden vid liv. Att EU och staten styr för mycket av skogsbruket. Att frivillighet kommer att lösa alla problem i skogsbruket, etc. Och det här tror jag, om vi väntar med det lite grann, så tror jag är den bild som man gör sig av den nya regeringen och Sverigedemokraterna. Ja. Stämmer det ungefär det som du... Jag tycker det var en ganska bra beskrivning. Men först måste jag säga en sak. Mm. Det här handlar om en annan utredning än den träd... Ja, absolut. Skogsträdsförädling. Ja, det är bra att du preciserar. För det här är ett större perspektiv. Ja, just det. Det här är skogsbruket i allmänhet. Exakt, ja. Exakt. Ja. Mm. Ja, den beskrivningen stämmer i stort sett. Vi vill ha mer frivillighet. Vi tycker att EU styr för mycket och i detalj. Och vi anser att ett aktivt skogsbruk är viktigt och att det ger många stora positiva värden. Och vi tror att vi kan skydda naturen ändå. Med lite smärre anpassningar av dagens skogsbruk. Just det. Det står, han skriver också att skogsbruket då bidrar till att lösa klimatfrågan genom ökad produktion av virkesvolymer. Kan du förklara det, hur det är? Ja, skog binder in kol. Och det är därför som Miljöpartiet och EU-kommissionen vill att man ska låta träden stå. För då fortsätter de binda in kol. Men alternativet är ju att skörda träden, då finns kolet fortfarande kvar och så bygger man långlivade produkter eller använder produkterna för att ersätta fossilbaserade produkter. Då får man ju också, i det här förfarandet får man ju också då inbindning av kol och ett minskat utsläpp. Så det är där den diskussionen hamnar. Men om man direkt så om vi tänker oss en period över 200 år, samma skog står kvar orörd, eller du tar ner skogen tre gånger, vilket av de här två fångar in mest kol? Där man tar ner den. För då växer träden. Ja, för man får en helt annan tillväxt. Man får en mycket större tillväxt när man bedriver ett aktivt skogsbruk. När man lämnar skogen och står så inlagrar den kol tills det kommer till ett visst jämviktsläge där det ruttnar lika mycket som det växer. Så ja, jag ger dem rätt som säger att reservatbildningar binder i mer kol på kort sikt. Men på ganska snart så är det aktiva skogsbruket som lagrar in mest kol. Det var en undersökning alldeles nyss som man gjorde uppe i Norrbotten. När man undersökte detta under svenska förhållanden. Och man har tagit ner skog och sen planterar man nytt. Och redan efter 8 år så var man uppe på netto plus inbindning. Och man har tidigare schablonmässigt antagit ungefär 20 år. Så att under svenska förhållanden så uppnår man det redan vid 8 år. Och det är ett tydligt tecken på att farhågorna om att det inte binds in ordentligt med kol i aktivt skogsbruk är överdrivna. Men om man bortser från kolbindningen och så tittar lite mer på den biologiska mångfalden, för det är ju väldigt mycket prat om det här med koldioxiden och sådär. Hur påverkar den här typen av skogsbruk arter och miljö? Ja, den påverkar ju. Men om man ser bakåt en tidsperiod till 70-talet så har det är bara 4 arter tror jag som har försvunnit. En är i skogen då. En är mellanspetten, men den är ju beroende av ekar i stora landskap med ekar och fält blandat. Vi har den svarta storken. Den är beroende då. Den har bott i skog och är beroende av våtmark i skog. Den har försvunnit. Men sen är det då, det är någon lav och någon mossa tror jag. Och det är verkligen inte mycket. Någon av de här är på randen av sitt utbredningsområde här. Så att ser man på de siffrorna så är ju
det här skogsbruket leder inte till ett utdöende av arter med de avsättningar som har gjorts och det hänsyn som görs. Och dessutom det frivilliga hänsyn som görs, det glömmer många bort ofta. Det är ju många små skogsägare och många är ju besjälade av att lämna över en fin skog till sina barn och barnbarn. Mm. Och därför vårdar de den, och inte bara för virkesproduktion utan sparar fina miljöer, och det har skapat väldigt stora naturvärden. Mm. Du, vi ska titta på en text till, för det fanns ju ett läger till naturligtvis då, och det är väl de då som inte håller med dig här, och det är då Miljöpartiet kanske och deras kompisar. Det andra lägret hävdar att förädlingsvärdet är mycket mer intressant än exportinkomster. Att skogen är viktig för klimatet genom ökad kolinlagring, ja, det har vi diskuterat. Att den minskade biodiversiteten i skogsbruket är ett lika stort hot som klimatförändringarna. Att klimatförändringarna kommer att leda till minskad virkesproduktion på grund av ökade skador genom storm, torka, insekter och svampar. Att vårt skogsbruk inte är hållbart och så vidare. Så där börjar de redan prata om konsekvenserna av klimatförändringarna, ungefär som om vi i Sverige skulle kunna påverka dem, kan vi säga inom parentes då. Men det här med minskad biodiversitet. Okej, att djurarter inte utrotas, men skogen blir väl kanske lite... Ja, man tänker sig dessa tråkiga granskogar, och det är inte så kul kanske. Det är inte så mycket artrik de där. Nej, vi måste göra lite förbättringar, det tycker jag också. Men det är redan på väg att bli bättre. Det är lite mer, finns lite mer lövinslag, det finns lite mer grova lövträd, det finns betydligt mer död ved i skogen. Och det var ju sedan 1993 när man gjorde om skogspolitiken, så har det blivit lite bättre successivt. Och gör vi ingenting så kommer det bli ännu bättre i framtiden. För det här är trender som fortsätter. Men sen tycker ju även vi då att vi ska göra vissa mindre förändringar som inte påverkar skogsbruket för mycket, men som ändå kan ge en förbättring för biologisk mångfald som då är effektiv, istället för att till exempel förbjuda kalhyggen. Det skulle vara otroligt kostsamt. Det skulle ju öka virkespriserna väldigt mycket. Mm. Och har man dessutom global konkurrens någon annanstans, då får man inte sålt sitt virke. Nej. Okay, Daniela, myndigheterna. Ja, hur ser det ut på dem? Jag tänker Naturvårdsverket, Jordbruksverket. Är de präglade av Miljöpartiets år vid makten? Det där är en svår och lite känslig fråga. Ja, men Sverigedemokraterna tar ju tag i myndigheterna. Så är det, exakt. Så är det. Så det är bra. Känsliga frågor ska diskuteras. Det är jätteviktigt. Det är ett av de stora problemen i Sverige, att man inte vågar diskutera känsliga frågor. Oavsett om det gäller natur, eller klimat, eller invandring eller myndigheter. Mm. Och jag kan ju se att... Jag har ju jobbat på Jordbruksverket i många år. Och ser att det är en fungerande myndighet. Där har man fortfarande Axel Oxenstiernas anda. Man har strukturer, ordentliga strukturer, för att det inte ska bli handläggarstyre. Men jag kan ju se på Naturvårdsverket, åtminstone utifrån, jag har inte jobbat där, men utifrån så ser det ut som att de har betydligt svagare myndighetsstyrning, och det är mycket mer upp till handläggaren att bestämma hur det blir i det enskilda fallet. Mm. På Jordbruksverket har man ju alltid, som ett viktigt beslut, så har man alltid enschefen och juristen med sig. Okay. Så att, jag ser ju att det är stora skillnader. Och skulle du säga då att Naturvårdsverket, att de har så att säga vad vi kanske skulle kalla en vänsterprägel på olika sätt? Eller? Jag tror att det snarare handlar om att man anställer människor som är engagerade i miljö. Mm. Och låter dem få ganska stor frihet. Och det tror jag räcker för att man ska få en viss vinkel på verksamheten. Mm. Jag tror inte det finns en medveten tanke. Det tror jag förstår. Och vad krävs för att det ska ske den här förändringen när det kommer till tankesättet kring med skogsbruk till exempel? Är det dags för nya chefer, nya direktiv? Hur? Jag tycker nog att man ska... Skulle jag vara minister så skulle jag... Då skulle jag prata myndighetsstyrning med mina generaldirektörer. Styra upp hur de styr sina myndigheter. Så är det. Att hålla tillbaka handläggarna, är det där du tänker på? Så kan det vara. Okay. Och se till då att arbetet sker på ett sätt som väger upp, som väger olika värden mot varandra och inte går bara på ett enda spår. Just det. Mm.
annat som Miljöpartiet har drivit hårt, det är ju vindkraften, trots att den skapar oåterkalleliga skador på just natur och miljö. Varför är det Sverigedemokrater som gör motstånd till den? Ja, jag funderar på det också. Men är det inte så att vi går ju alltid igång när det är ingen, när det är fullständigt tomt på den här sidan i en fråga? När ingen försvarar ett visst intresse, då går vi igång. Mm. Vänta nu här, kan det vara så ensidigt som alla säger? Så kikar vi ordentligt på det, tittar på det. Ja, hur ser det ut? Nej, så ensidigt är det inte. Och då hamnar vi där ensamma. Mm. Och försvarar den här ståndpunkten som ingen försvarade. Mm. Jag tror det är en faktor. Och den andra faktorn tror jag har att göra med det här som jag pratade om. Jag tror att ett signum för oss här, Sverigedemokrater, det är den här konsekvensetiken. Det är en del av konservatismen som jag ser det. Och att vi då bryr oss om resultatet. Vi är realister. Och vi väger saker mot varandra. Och då blir vi provocerade av ensidiga bedömningar. Mm. Jag tror det. Mm. Men när det kommer till just vindkraft, hur har Miljöpartiet lyckats ge den här godhetsstämpeln? Mm. Trots att det finns så pass klara bevis för att det är skadligt. Ja, jag måste ju säga att det är olika. I vissa lägen kanske det inte är skadligt, men i vissa andra lägen så är det skadligt. Och det är omtvistat också hur Vissa saker är omtvistade. Ja, jag tänker om man lägger bort den här klimataspekten och energinyttan och sådär och tittar lite mer just på skogen. Mm. De här liksom fotbollsplanerna av betongfundament som ett vindkraftverk kräver, det är ju liksom oåterkallelig skada på skogen. Ja. Och på människors livsmiljö också kanske, det är väl det. Ja. Och natur. Precis. Och djur. Jo, det är det ju. Men jag tror det mest, på de flesta platser så är det bara nog ett intrång mest för livsmiljön. Om man tänker på artbevarande så tror jag inte det spelar så stor roll. Vad det kan spela stor roll för artbevarande, det är till exempel om man sätter dem i flyttfågelsträck. Det finns dominerande flyttfågelsträck längs med kusterna, inte minst. Sätter man vindkraftverk där, då kan man inte minst termikflygande rovfåglar kommer att stryka med i väldigt stor utsträckning. Tänker du på havsbaserade eller att de står på land? Då? Både och. Både och. Ja. Mm. Så det måste man parera. Det finns flaskhalsar har man kommit fram till. Knappt 10 stycken flaskhalsar i Sveriges omgivning som man bör undvika ställa vindkraftverk på. Men det är inte en fråga som Miljöpartiet har på agendan. Det borde de ha om de bryr sig om det. Jag tänker det, och oavsett vad man pratar om placering av de här vindkraftverken så känns det ju alltid som att det är något som behöver offras. Mm. Antingen är det någon art eller någon miljö som tar skada. Det verkar vara svårt att hitta platser som är optimala. Jag är nog lite oenig här. Jag tänker mig, man måste ju väga allt för och emot här. Jag kan tänka mig att vissa vindkraftsplaceringar kan funka bra. Där de är accepterade och där de inte gör miljöskada. Men så finns det vissa placeringar där de inte funkar bra. Där de antingen gör att folk mår dåligt eller att de skadar miljön. Som i de här flaskhalsarna där rovfåglarna flyttar. Eller på biologiskt rika grund- och utsjöbankar. Där har man sett då, det är inte utrett ordentligt miljö. Påverkan riktigt. Men man vet att till exempel vissa arter skyr vindkraftverk. Så gör man vindkraftparker på de områden där de förökar sig eller övervintrar, då kommer de arterna att kraftigt gå ner i antal och kanske hotas. Men problemet, om vi får in den här bilden igen på vindkraftverken som vi om till där, ja. Låt oss säga, låt oss säga att det där är utsikten från mitt föräldrahem och där min släkt har bott i 200 år. Ja. Och så är det där skog som vi har liksom odlat och det där är en plats som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Det är också farligt att gå nära de här. Ja, men jag tänker inte på det här nu. Tänker bara på känslomässiga. Och så ser det ut så där. Ja. Det är väl det också som gör att människor inte vill ha det här. Ja, det bör man beakta. Ja, visst. Ja.
Men det är som Jimmy säger, där är de accepterade. Ja, och där de inte skadar miljön. Där kan de väl vara, och då kan de göra ett visst bidrag till energiproduktionen. I synnerhet om vi får bygga kärnkraft eller annan reglerande kraft, då kan de ju få en större nytta. Ska vi ta det om jordbruket också, kanske hinner vi med den? Ska vi ta den frågan? Eller? Du tänker på... Ja, nej men precis. Alltså, det talas ju återigen om, liksom, efter Ukraina-kriget nu, om att vi behöver öka graden av självförsörjning när det gäller livsmedel. Och vad skulle krävas i svenskt jordbruk för att öka produktionen? Mm. Jo, en ökad grundlönsamhet och minskat krångel. Det är de två viktigaste faktorerna. Och för en ökad grundlönsamhet gör att... Det här har jag sagt, tjatat om i så många sammanhang. Det gör att så mycket mer blir möjligt. Har man dålig lönsamhet, då är det så mycket som inte blir möjligt. Och svenska lantbrukare är superduktiga. Och får de bara ekonomiska möjligheter, då kommer de kunna göra både det ena och det andra. Man kommer kunna välja olika produktionsvägar och produktionssätt på ett annat sätt än idag. Idag är det ju egentligen så att ska man klara lönsamheten, så måste man antingen storleksrationalisera eller bli ekologisk. Så har det varit en längre tid. Och nu sviktar den ekologiska marknaden. Så nu finns bara storleksrationaliseringen kvar. Men nu ökar man grundlönsamheten, då kommer man öka de möjligheter som olika möjligheter att bedriva lantbruk. Och med olika möjligheter, menar du då att det måste liksom bli möjligt att återigen kunna driva mindre jordbruk? Eller? Man skulle kunna nischa sig på någonting och driva ett mindre jordbruk. För det är ju den här jakten på lönsamheten som gör att som skapar strukturrationaliseringen. Det är inget fel i sig med strukturrationalisering, men det är fel att tvinga in lantbruket och alla lantbrukarna i den. Och vad är det viktigaste då för att möjliggöra den här ökade lönsamheten då? Vad är det? Ja, tyvärr så är ju både plus och minus, men lantbruket är ju så stödberoende nu, beroende på att vi är en del av EU. Så det är ju liksom ett faktum att utgå ifrån. Så ett sätt att jobba på det är att öka stödnivåer. Och det har vi föreslagit på olika sätt, så träffsäkert som möjligt. Och ett annat sätt är att minska krånglet och att minska omkostnaderna. Så det är de tre bitarna man kan spela på. Nu har vi puttat på, jag ska säga så här. Tyvärr så är det ju inflation, och då kan vi inte ha en budget som spenderar så mycket. Nej. Därför har vi inte kunnat lägga de pengar som vi har velat i förra budgeten i utökat stöd. Men vi lyckades i alla fall få till att dieselskatten för lantbruksmaskiner och skogsmaskiner blev sänkt drastiskt. Och nu kommer ju reduktionspliktssänkningen vid årsskiftet som också kommer att göra det bra mycket bättre för lantbruket. Vad skulle du säga att EU har haft för påverkan på det här krånglet när det kommer till svensk skogs- och jordbruk? Ja, det har ju stor påverkan, verkligen. På många, många sätt. Dels så finns ju EU:s statsstödsregler som gör att man inte får ge stöd på hur som helst. Det är väldigt, väldigt noga reglerat och inte alltid fördelaktigt för svenska lantbrukare. Sen har vi då allt krångel. Alltså mycket av krånglet kommer ju från olika EU-regleringar. Och ibland är det fråga om att det regleras saker därför att det inte funkar i vissa EU-länder. Men i Sverige funkar det ju. Så då måste man ändå reglera det för att det ska funka överallt. Då. Finns det några fördelar med EUs inflytande? Det finns det säkert. Jag är konsekvensetiker, så jag försöker se. Det var väl ändå så att det här med granplanteringen av gamla jordbruksmarker upphörde när man fick EU-stöd för att hålla dem öppna. Var det inte så? Det är mer än vad jag vet. Det var det ju bra då. Ja, det var det faktiskt bra, för det var ju katastrof, tycker jag, som är naturälskare. Det är ju lite... Ja, ska vi börja nöja oss, eller? Ja, jag tror klockan går tyvärr. Vad vi har lärt oss bland annat är ju att enligt dig då, så är det så att människan är en del av naturen. Och att man kan inte bara väga naturvärden, utan man måste väga in fler värden när man pratar om miljö och naturhänsyn kanske. Ja, men jag är jättenöjd. Tack för att du kunde vara med oss. Tack så mycket. Tack. Och tack för att ni tittar på Riks.